Välkomna tillbaka till en helt ny video! Woo! Nu är det dags att åka och gymma. Men först måste man byta om. Så... Min rygg blev helt slut. Skål på igen. Rakt in i ryggen. Jag fick ett par det. Från AIK. Vi ska kolla vad det är. Säsongen 2023 var året och alla AIK-are supporterskap fick se ett ordentligt test. Prestationen på fotbollsplanen blev inte som vi alla hade hoppats på. Men det var inget som bromsade supporternas stöd. Efter en enorm uppslutning på läktarna kunde AIK inkassera sin 42:a vinst i publikligan. Wow! Samt ett nytt publikrekord då 25 739 åskådare i snitt tusen till Friends Arena för att se AIK. Vi är helt säkra på att det stödet som spelarna fick uppleva var i slutändan det som ledde till att AIK kunde klättra i tabellen och till slut placera sig på säker mark. Det man kan säga med all säkerhet är att ni supportrar kan lämna säsongen 2023 bakom er med huvudet högt och ryggen rak. Med AIK-supportrarna i ryggen kommer säsongen 2024 återigen bli en säsong där vi visar fotbollsvarje att AIK är och förblir landets mäktigaste förening. Och så har vi det snyggare säsongskortet. Tack så mycket AIK. Vi ses 2024. Vi ses i maj. Maj. Vi ses i 1 april. Premiären. Vilka ser vi kommentarer nere? Kommer ni vara där? Vilka träffar man i Solna? Yes, det är okej. Det är snart slutspel. Vi möter Löven idag. Leder med 2-0. Efter 2 minuter stod det 2-0. Så, let's go! Fredag, jag lärar. Då går slipsen på. Nu väntar jag på Kristianstadsbladet som ska komma hit och intervjua mig lite. Jag vet inte riktigt vad som kommer att hända eller vad de fick intervjua mig för, men det var en som var rart att fråga om jag var intresserad av att vara med i en artikel på Kristianstadsbladet och jag sa ja. Så nu kommer de om typ 5 minuter, så vi får väl se lite granna. Sen ska jag iväg och äta med mamma och ja. Vad skrattar du åt? Varför skrattar du mig själv? These shoes are made of dream. These shoes can disappear. Who am I to stay alone? Got the sound, hit the nation. Do it, step bro. Nu har jag varit på kalas i parkeringshuset, så jag tänkte är det bra ljus eller ljus, så jag kan säga tack för att ni har kollat på den här videon. Glöm inte att ni är bäst, I love you och allt det där. Glöm inte att tumma upp, dela till jag farmor, farfar, farfars farfar och allihopa så att vi växer på kanalen. Lämna en like, så ses vi nästa måndag. Puss!